Det är 400 distans, lite drygt. Vi har ungefär 100 kvar. Och det har varit ganska jobbig segling. Mycket vind, blåser just nu mellan 10 och 12 sekundmeter. Vi har revat alla våra segel och det går väl på en sträckbog kan man säga just nu. Vi tar lite höjd för att prognosen säger att vi ska vrida emot ännu mer. Så då kan vi falla av när det kommer. Och vi har gjort en liten räddningsaktion. Längst fram på pulpit så har en lanterna lossnat. Och det är ju så att det konstant så dunsar båten ner i vågorna här framme. Och inne i båten så låter det som att man kör in i en kajkant ungefär. Och med jämna mellanrum så kommer också någon översköljande våg som träffar vindrutan och sprayhood och som gör att det droppar ner saltvatten över oss lite här och där. Så lunchen idag har varit ganska enkel med lite kakor, chips och mango. Men i alla fall alla delar ur kostcykeln. And it makes me feel so fine, I can't control. You're high on a golden sea. You don't need no memory. Just a place to call your own as we drift into the zone. On an island in the sun, we'll be playing and having fun. And it makes me feel so fine. Ja, men då har vi ankrat efter konstens alla regler och bojat vårt ankare så att det inte ska fastna i någon korall. Men titta på de här öarna. Det ser ju helt fantastiskt ut. Här kommer det bli bra att gå öpromenad. Together, we'll spend some time forever. We'll never feel bad anymore. Men då har vi landstigit på våran första Tuamotosö. Atollen heter ju Raroya. Och Raroya är väl mest känd för att Kon-Tiki-flotten, Thor Heyerdahls flotte, strandade här 1947. Och just den här ön har inget namn. Det ligger en liten kedja av öar här och vi håller på att utreda om de kan heta kanske P1, P2 och P3. Och P står då för Paradise. Vi får hoppas att det inte blir det, disappointment. Men vi ska gå runt och titta på den här ön. Och det finns sand. Det är ett bra kriterium för att få höga betyg. I och för sig lite mycket korallgrus i det här. Färgerna i vattnet får absolut högsta betyg. Visst är det fint? Ja. Fantastiskt, otroligt, vilket paradis. Ja. Det är jättefint. Ja, och sen är det lite häftiga som laguner som kommer utifrån havet med färskt vatten, tänker jag, från revet. Ja. Och att vi är här helt själva. Nej, Bliss är här också. Ja, hela ön. Ja. Förutom The Locals också då, men inga andra segelbåtar. Men ska vi vada oss bortåt? Oh! Vem blev mest rädd? Jag vet inte. You don't need no memory.
Just a place to call your own as we drift into the zone. On an island in the sun, we'll be playing and having fun. Ja, då har vi förflyttat oss till ön P2. Då går det att gå på sandrevet hit. Medan andra tar båten. Och här verkar det vara någonting. Då får vi ju lov att undersöka vad det här är för ställe. Det är någon liten hydda. Soyons responsable. Jeté déchir dans poulbelle. Jag fattar ingenting, jag kan inte franska. Här verkar det vara någon liksom inte helt övergivet ställe. Och själva tillrednings... kokkärlen. Någon hemma här? Hallå, hallå? Jag skulle ju smälla av om någon plötsligt reste sig här och sa bonjour. Tryck där för betjäning. Do you want a coconut milk? Oui, oui. Välkommen till baren. Den är stängd just nu. Och om man ska poängdumma olika öar så får man ju klart höga betyg när det finns hängande palmer. Och färgen på vattnet då? Har jag sagt färgen på vattnet förut? Ja, jag tror att vi är väldigt förtjusta i det här stället faktiskt. Får se här. Fattas det någonting? Med fönsterrenovering på gång? Ja, igen. Igen. Men du, måste jag tänka, när lagade vi första fönstret då? Det var väl i Karibien, St. Lucia? Ja, jag tror det var när vi nästan kom. Ja, precis. Ja. Sen, då hade vi ju gått på någon sträckbåg upp till St. Lucia. Stämmer bra det. Mm. Ja, det är det limmet som inte tål sol. Precis. För sen har vi lagat det väl också vid olika tillfällen. Men Curaçao var marinan. En gång så lade vi på lite lim på utsidan bara. För att hålla tätt för att fylla till. Ja. Och det är inte så att fönstren trillar ut helt och hållet. Men de glappar i nerkant där solen lyser på limmet. Och så kommer det in vatten. Ja. Det är inte mycket, men det är ju tillräckligt för att det ska bli liksom blött i hyllan. Ja, precis. Så nu kör du 4 fönster? Ja, de har ju liksom trycka loss. Ja. Ja, men du har i alla fall vackra omgivningar. Ja, och så har vi ett bättre lim nu, så jag tror att det blir riktigt. I värsta fall får vi dra in några skruvar. Genom hela... Alltid. Ja, som håller ihop det. Ja. Ja. Lycka till. Tack. Idag är det syslöjd på schemat. Den här flaggan är ju lagad i några omgångar och jag vet inte, syslöjd kanske inte är min starkaste gren. Men den håller på att blåsa sönder hela tiden. Den har fastnat en gång. Och, ja, nu tar vi nya tag med nål och tråd. Vi ser hur bra det blir den här gången. Ja, nu är det lite fotoshoot på gång här. Så här brukar vi inte hålla på. Och vi brukar definitivt inte filma när vi håller på så här, men ja, det kanske blir skoj. Vi får se. Ska jag slå mig ner lite käckt här på palmen. Trycker den på knappen. Där. Satt den. All the things that come to you. Men du, jag tror vi har hittat ett av de finaste ställena. Ja, det tror jag. Bra allt. Ja, den här stranden var fantastisk. Och så ankringen en bit bort och så. Ja, så bra ankring. Det var inte rullat absolut ingenting. Nej. Och vackert. Och vackert. Ja, varmt i vattnet. Ja.
Och fina färger, jag har sagt det. Ja. Ja, fina färger. Nu ska vi gå bada. Nej, det är jättefint. Nu ska vi gå bada lite mer. Så, ännu mer. Så ni får göra något annat så länge. Jobba kanske. Drygt. Ja, nej men... vi får säga att Roya och Tuamotos alla så här långt får väldigt höga poäng. 5 kokosnötter av 5. Idag är det brasa. Och vi arrangörerna står där. Och vi ska strax gå och titta på baren. Den tror jag kommer att göra succé. Ja, då är vi framme vid den här lilla ön där Kon-Tiki-flotten strandade för, vad det nu var då, 73 år sedan. Och det är väldigt vackert. Ja, men om en timme så ska vi lämna Raroya, ja, är det tänkt. Tyvärr. Och det kräver lite planering. Ja, det är mycket att tänka på när man ska först ut ur det här passet, för att det blir tidvattenströmmar. Och sen ska man in i nästa pass. Då ska man tajma den tidvattenströmmen där. Så för vår del så blir det ju en nattsegling. Vi går igenom vid 3-4 någon gång. Och så ska vi in genom nästa pass klockan 7 morgonbitti. Så det borde funka. Ja, men sen har vi fått lite förändrade förutsättningar. För prognosen som vi tittade på för några dagar sedan har ändrats och blivit lite tråkigare vindar. Ja, det, framförallt så vrider det över från nordost till sydost. Ja. Och det är mycket sämre skydd för sydost än nordost. I den atollen vi ska till. Ja, precis. Så planen är att vi ska gå härifrån Raroya till Makemo. Ja. Och det är väl främst för att vi behöver handla och lite internet och så. Ja. Så vi får se, det kanske bara blir en blixtvisit via affären där. Och ja, så kan det bli. Kanske inte ens kan ankra där. Nej. Får sjösätta någon som är bra på att shoppa. Ja. Ja, men du, vi måste slafsa i oss det här. För att som sagt, nu är det bara 55 minuter kvar. Ja, jag går. Ja.